vi på fjället Hovärken i Lofsdalen i Härjedalen, 1125 meter över havet. Och här ligger Europas högst belägna whiskylager med skybar. Det tänkte jag vi skulle kolla in nu. Vi befinner oss nu i nedervåningen på skybaren där vi förvarar 450 30 liters fat med whisky från Mackmyra. Och samtliga de här faten de ägs av någon som har köpt ett fat och lagrar det här i Lofsdalen på 1125 meters höjd. Sen kan man också komma hit när man vill och testa sina fat och se hur whiskyn har utvecklats. Och när de tycker att den är färdig, klar, så tar vi tunnan och skickar till Mackmyra och buteljerar det. Vi har också för de som är fatägare i källaren i racklaget, de är också medlemmar i så kallad klubb 1125 som har förmånen att dricka sin whisky och testa sin whisky ur klubb 1125s egna glas som är Lofsdalen Mackmyra whiskyglas.